Hej och välkomna till Sejpunkt. Jag heter Frankie. Jag heter Samson. Det där är ett monster. Det var ett monster. Oh yeah. Killing is so fun when you got a sword. Gå bara rakt fram, se vad som händer. Men han ska ju vara här någonstans. Men han är säkert i det där buskaget där. Det trädet där till exempel. Är det här en vanlig buske? Oh! Oh jäklar vad cool du är! Det går att göra med svärdet. Om man bara vet att det är. Och vi bara, vad skölden för det? Det är ett hål! Ja, jag ska ner i hålet. Jag går ner i hålet! Men. Misslyckad ramla ner i ett hål. Classic Samson. Jag är stolt över min förmåga att misslyckas med att ramla. Ja. Jag bara ser hur det går så här, där det är hur mycket hål som helst. Och bara missar alla hålen. Och jag misslyckas med det här. Din son! Din Kikui! Din Kikui! Yay! You don't need me. I taste terrible. Let me go, Kui. Huh? The elder was worried about me? I'm glad to hear he's safe, Kui. Han bara, det lät lite som han var så här, fan, min plan att förstöra har misslyckats. I'm Olo. If you meet the elder, tell him I'm here. Keep a lip. Jag tänkte att han heter Olo. I don't know if it's safe yet. I'm going to stay here a while longer and wait for those monsters to go away. Good call, Olo. Åh, men ooh, jag kan ju vända mig. Jag är så rädd hela tiden. I've marked the location of Olo, eller Olo, the Kikui, on your map. However, dowsing red readings indicate there are still Kikuis to search jo, for. Jo, vi vet. Tre, vi har hittat en. Vi kan räkna. Oj. What was that young now, Kui? Don't scare me like that. I'm sorry. No, you're not sorry. You have a sword. People with swords are never scared. Vad gör du? Du, Viklund, tillbaks. Kolla bakom trädet. Vad ska jag se bakom trädet? Det ser ut som det glänste. Sprick in i trädet för alla. För det är fan frukt i det. Alla vet att det är ett frukt i trädet. Spring in i det. Fattar du? Rubis. Ja, så. Nu får du hoppa ner om det. Så tar han samma väg tillbaka. Fan bara, jag har hittat en väg. Jag tänkte att det gått in där man kunde se. Det fanns en enda väg man kan gå. Och jag vet inte. Där är borta är Kikquiz. Mm. Hur ska du gräva genom väggen eller? Jajamän. Med svärdet så här, 10 avsnitt senare. Här kommer Kikui. Är du och jag och Kikui? Var är du hitåt? Där. Och då ska man springa, ser man ju. Monster, skjut. Eller jag menar, hugg. Och hugg. Jag har svårt att anpassa mig till det här medeltida temat. Men jag hugger från sidan. Jag gjorde inte. Men jag tryckte man inte knappen. Knappen tryckte man inte jag. Ja, det var ord jag sa. Då går vi upp. Den är uppfattad. Den monster här i mitten. Glöm inte bort det. För han har inte glömt. Ett monster du glömmer aldrig. Förutom att ha amnesia. Det är jätteroligt. Jag lider av sån här amnesia. Finns det medicin för det? Är det inte amnesi om man ska vara så? Du har amnesi. Jag måste upp hit. Ja. I need to get to round, round, higher round, ground. Round the crown. Go round the crown. Aha. You pull up the pound and then shake the spound. Where is the little guy? It's totally miss. Ooh, rupee on the wall. Stupid bird. Komma här och bara fågel. Och bara, åh, jag kommer äta ett av dina hjärtan. Skit creepy. Och lite äckligt, hur många hjärtan har du på utsidan av din kropp egentligen? Röd rupee. Piece of candy. Vad höll du på med? Vi dousade. Mm. Var tog han vägen? Där. Ditåt. This is a general direction. General direction? Joe direction. General, sa jag. Ah. Som att vi... How about your mom? That's where the joke's from. The mom and the mom. Your mom has met someone. Heter inte showen, men han kunde heta det. Your mom might know people. Your mom has a social life. No, that's not the way to do it. Your mom probably has had a sperm inside of her. You have a bomb attached to your leg. Doesn't have to be. She could be an adoptive mom.
That's true, but yeah. Your mom probably or might not have chosen you. You might be an accident, child. Barnboken som aldrig skrevs. You might be an accident. How? My mom never looked at me. That's because you're an accident, son. Nobody really wanted you. Jag tror jag ska upp från andra hållet. That's what she said. Men det funkar inte där. Och jag gillar lite att den inte funkar där. För då blir det så här. På vilket sätt då? Why did she say that? Du kan ju inte. Men. Dö inte. Alltså seriöst. Men. Vad bra. När du sa dö inte, vad syftade du på då egentligen? Jag vet inte, att du bara ska fortsätta att göra exakt samma misstag. Ja, men alltså, jag fattar väl att du fattar att jag fattar det, att du fattar att jag fattar det. Men mig. Nu är frågan, har vi tagit någon kickwee nu? Ja, vi har bara blivit av med lite... Ja, dansar vi ändå. Ja, för fan. Dansar som dancer. Vad är det? Tiny Dowser. Det är så låten heter. Det är så heter. Hold me closer, Tiny Dowser. Kom hit, fågel. Skjuta pyn. Vi har sjungit om penisar idag. Där kom det ordet i min sång. Men... Det är penis and poop. Och potato. Jag fick en dödskalle. När sjunger vi om penis and poop? Okej, jag var på jobbet idag, så att... Varför sjunger ni om penisar och bajs på jobbet? Jag jobbar på frisörsalong. Så, behöver jag säga mer? This explains nothing. När vi pratade om The Penis Game, så blev det lite av en sång om det. Vad är The Penis Game? The Penis Game är när du och en vän till, man behöver vara minst två personer. Jag hatar viftkontroller. Jag tror du bara hatar människor. Det gör du också i sig. Men du behöver ha minst en kompis för att spela det här, eller leka den här leken eller spela det här spelet, hur man nu ser på det. En säger penis. Mm-hmm. Penis. Och då ska den andra personen säga penis högre. Penis! Och så den som inte säger penis har förlorat. Och så den som checknar ut först. Ja, jag såg en helt underbar video där det är två eller tre killar som kör The Penis Game på ett flygplan. Och då började det tyst. That's not the right space for it. Men det slutar i alla fall med att en snubbe skriker penis! Och hela flygplanet bara, titta bra. Det är väldigt fint. Det är en kickwee där. Jag vet, jag försöker lyfta honom, men jag måste... Får nog hugga bort lite löv. Så. Nej! Oh my god, it's so cute. Måste jag verkligen hugga allt? Japp. Yep. Så jävla taskigt. Det här är hård. This is hard therapy, guy. No, there's no place where you can hide. Men hugg allt gräs bara. Ser du, om jag hade fått ha ett svärd, då hade det gått fort. För jag hade, alltså, det hade hänt innan jag ens tänkte på det. Bara, gräs. Men det finns ju. Alla gräsplättar ska bort, annars kommer du aldrig klara det. Kommer aldrig klara det. Hör du det? Men. Så. Nu kan du få det. Nu får han måste bli tyst först. Mm. Oj, han har ett annat face. Han har lite mustasch, ser ut som. I've got discovered in here through though I had thought I and had and here a, I thought I had a good hiding place. And cool. Here through a hiding place. Jag klickar bara. Erla. You won't find another cake in this world that's half as good at hiding as I am. Except the elder, of course. Come on. Oh, I have marked the location of Earl on your cake. Jag vet, du kommer säga samma sak som du sa sist. Så. Ja, det finns nog en kvar, va? Eller? You met the elder, and there's a care. I'm glad to hear it. If you see him again, would you please tell him I'm here? Okay. Det var en kökvä. Where is the last quickway? Quickway, we're looking for you. Men. So. Vänta, jag hörde en puls. Piece of heart. Inte samma piece of heart som vi tog tidigare. Jag ska hit någonstans i alla fall. Rock'n'roll-hummer. Här kommer jag nog kunna spränga när jag väl har bomber. Ja, det ser väldigt mycket ut som det.
Men man kan aldrig vara riktigt säker. Hopp. Hopp. Aha, oj, sorry. Hej! Men bara... De har blå tungor, de här monstren. Tänk om de har druckit sån här blåfärgad hallonläsk innan de gick ut och slogs. Det är jättegott. Blåfärgad hallonläsk alltså. Ja, fantomendricka heter det på min tid. Vad heter det nu? Det är typ såhär trolldrycken och sådär. Vet du vad det heter? Jag vet inte, dricker du det? Ja, det... blå. Jag gillar dem. Jag gillade ju fantomendrickan just för att när jag drack, alltså vi drack ju olika sorters kolsyrat, men fantomendrickan var så kolsyrat så jag fick lite i näsan och jag gillade det. Du gillade känslan av kolsyra och upp i näsan? Ja, men jag gillade ju också ice cream headaches. Jag och min bror brukade... Hur kan man gilla det? Det är ju bara ont. Jag och min bror gjorde så här. När vi fick glass, vilket oftast var en sån här vet du det? Big pack, antar jag. Ja, men nej, men sån här halva en liters. Ja. Som man bara skär på mitten så får man en varsin förpackning. Då åt vi så snabbt vi kunde tills vi fick glasshuvudvärk. Sen sprang vi runt i cirklar och skrek. Vi var såna lugna barn. Gud, jag är glad att jag inte växte upp i ett hem. För sexet som vi har hade varit olagligt. Ja. Och vi hade olagligt. Men utöver det så är jag också glad att jag slapp de här mystiska glasslekarna. Då hade det varit one of us. Då hade jag uppskattat det. Jag är inte så säker. Det är klart du hade. Det känns som att jag går åt fel håll. Ja, det gör du säkert. Det är lite av din grej. Tänk på ett håll du vill gå och sen går du motsatt riktning. Jag tänkte jag skulle ta mig upp här. Ja, gör inte det då. Akta, din stämma går ut. Kolla nu. Kom ledsen, Linke. Jag är så deprimerad. Men hur, okej, för att ta mig upp hit så ska jag alltså inte ta den här vägen. Där har jag varit och testat. Fanns inte där heller. Där. Hur kom jag upp på den där grenen? Det är ju bara att gå och undersöka, va? Här går det inte komma upp, för det är så här kuperat. Och lite för högt. Måste ju vara längre bort då i så fall. Ja, testa det. Du, det känns som att jag har varit här. Jag har nog varit här. Ja, men då letar du inte efter kickvis. Du ska... Vi vet inte... Oh, här har vi varit. Här var det piece of heart. Men det är en kickvis ditåt. Oh, jag tänker blunda medan du gör partiet. Du, förresten. Mm. Här kan vi ju stanna på the wiggly note. Vi stannar här alltså. Vi syns imorgon. Då fortsätter jakten på The Last Kickway. Hörde. Det blir det.